Han ser inte sin position heller. Nej. Jag har mellan första och 101 plats på en gång till. Helvete vad det går. Ja. Thank you.
Let's
Ja, och inte ens kommit till backen än. Backen som räknas nu. Ja, precis. Ja.
We'll be right back.
Tack. Kom igen, det är inte långt borta då. Snyggt jobbat! Bra Cornelia, bra Martin, härligt. Enligt mina anteckningar är det... Ja, just det, kommer den här jävla backen nu först. Ja, just det. Fan, ska folk köra så här? Ja. Innan kom backen. Ja. Jag tror det lugnar ner sig. Här kommer nästa kunga bakom oss också. Och blomkvistar gänget. Har vi en S-heta med där eller? Nej, det är inte de med. Blomkvist och Ricky släppte. Ja, men det är de som ligger 10 sekunder bakom den här kungan nu. Ja, jag tar Marius rätt frågan.
Aha, okej. Okay. Ja. Poäng ger du åt. Brunkvist hjälpte till att rå upp oss. Och Ricky släppte, så då släppte Brunkvist bort. Han är en sån tydligare. Thank you.
Både för Anders och Jesper och Leffe. Ja, det går trögt. Har ni några att köra med eller? Ja, jag fick en gäng precis här. Ja, det är bra. Jag har kört själv i en 5-6 kilometer. Det var lite jobbigt. Ja, är det så kallt till oss? Ja, precis. Ja. Det är några bonnare här som jag försöker hålla stången på sin. Ja, det där 4% kvart är ju långsamt. Det är någon tappa ner och vi vågar som inte borde ligga här, tänker jag. Ja, det går extremt långsamt den här. Vi har... Åh, oh, men hur kan man ha hängt med så länge, tänker jag. Ja. Det är märkligt. Ja, det är ju bara CRP och GOT, annars någon katt. Ja. Han tog mig nästan i gången. En lätt kille då, kanske. Eller en tjej. Det kan ju vara höga watt per kilo utan att det är högt. Ja. Ja, jag ska nog se till att ta emot oss själva först. Ja, men vad gött att du fick ordning på cykeln med Martin. Det var jävligt surt att avbryta där. Ja, ja då tror jag han med dig ner för packet där. Ja. Rungfisk är ganska lägligt och på ner det. Ja, nu är väggen neråt igen. Thank you.
är bara 9 kilometer kvar. Det är bra, kom igen. Vänta, ta en alls här, sista. Det är nog fler, vad är det? Ja? Många som i varje kategori som får poäng. Alla. Alla i mål. Jaså, okej. Okay. Det var någonting, de får du först. Ja, det är på sprintarna. Och kommer. Den läser också. Jag fattar inte, du kan låta så oberörd, Fredrik, när du kör. Men nu är det 170 puls. Fy fan. Stup på backen, Alvar. Hoppas jag. Målös. Här är målsprinten, va? Ja, fy fan. I don't know where I belong.
Ja, det är bra. Ja, precis. Och den stolle som sticker här i våran kunga. Ja, det var det här med. Tänk på att det är 800 meter efter portalen nu. Han har sparat sig till stiver och samtal. Ja. Bra, bra, bra. Det var bra återkomst, Martin. Fan. Ja. Vet du om Cornelia är med här eller hon är? Ja, hon är muta bara. Ja. Jag var med. Ja, då är du. Jag var bara Cornelia. Bra kört. Ja, det var jobbigt att ligga i första klungan. Jag orkar inte så länge. Det var himla tur när ni kom när jag hade mina växlar på. Ska jag göra nästa av? Ska... Ja, Jesper, Anders, Leffe. Ja, vi är på Yorkshire, kom nu. Ja. Kvar. Och hur långt är ni kvar? Många kilometer? 3,6. Ja. Oj, oj. Ja, det blir spännande att se hur man hamnar i geten också. Och våran tid var inte så jävla bra. Nej, jag tror inte det va? Nej. Nej, jag vet inte hur du skaffar när man ska vinna. Nej, precis. Jag har ju sett kolla på vinnarna, men det skiljer alltid 3-4 minuter ändå. Ja. Vi får väl se. Det var ju 59 någonting. Ja, men det var alla vinnarna va? Ja, precis. Vi... Jag kan lägga mig att det är plus 5 eller något. Vi hade 4 minuter på vinnarna. Vinnarna gick i mål på exakt en 24. Vinnarna är mål på här. Okej. Och vi gick i mål på 1,05 så att det är ungefär samma avstånd. Ja. Det kanske blir tätt. Men fan, en poäng blir det, fan vi ligger på inte så jävla många GOT med framför oss. Nej, det är det. Nej, men jag tänker mest på tiden. Ja, nej, det vill jag se. Ni blir vad det blir, det är en dag imorgon också, hur fan. Ja, och det är en dag på söndag med. Jag kände det redan i första comebacken där, att nej, jag får ta mitt tempo här. Ja. Ja, det är jobbigt när man kör på alla tröjorna. Ja, det är så blir det. Ja, kom-tröjan kör jag inte för den där ligger så dåligt. Jag ligger ju tvåa i sprinten också. Och, ja, det är mycket att köra för. Ja. Jag har 5 kilometer kvar. Det är jobbigt. Kom igen Stefan, du är med där. Kom igen, det är bra. Jannik och de inte med alls, nej, okej. Okay. Hur kändes era ben idag då? Ja, sådär. Sådär va? Det är bara att köra lite med solen på. Och igång dem igen. Jag kände att det var lite kramp på gång, men det gick bra. Ja. Jag kände först... framförallt i början av backarna. Alltså i början av själva loppet. Ja, men de första 20 minuterna när det körs så jävligt. Jag låg ju på FTP nästan fram till, så att det gick ut för det och gick det ner lite, men det går ju något fruktansvärt första 20, första sprintarna och första kommen, sen lugnade du ner sen när man hittade en klunga där. Ja, men sen när man kollar på sin egen puls och ser att den är skyhög, då bara känner man, oj, vad trött jag är.
Är det en jobbig backe på sidan? Jag får inte upp. Inte luft i det. Nej, det är ingen backa. Det är bara sprintkommen på slutet. Ja, det är kommen först och sen är det ju sprint. Ja. 6% är 1,6 i alla fall. 1,5. Ja. Men det räknas väl inte. Och sen är det 800 meter efter portalen. Tänk på det. Ja. Åh, fy fan. Åh. Hur gick det? Ja, det gör så ont i benen. Ska det göra, då har man ju rätt. Har ni någon koll på, kan man se något resultat för våra lag, hur vi ligger till liksom? Ja, ja. Vi leder ju, eller vi låg ju på andra plats på teamet fram tills idag. Ja. Vi kan kolla sen, man vet inte förrän man bytte egentligen, för det är ett jävla gäng som kör klockan halv två i natt. Då är de ju 60 personer stör, så att det är svårt att veta förrän man bytte. Ja, men vi ligger på tre i alla fall, så jag tippar på. Ja, absolut. Ja. Det är pallplats. Och vi får ju mycket bonus nu, alla som har kört många lopp. Ja. Men du kör imorgon också, Cornelia, eller? Ja, jag tänker det. Jag försöker. Ja, det är bra. Det, är det bättre att köra på en dålig tid än att låta bli att köra, som man säger? Ja. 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 Du samlar ju poäng och du menar som dam så kommer du ta poängen då, tror jag. Du är så pass stark så du tar poängen då. Det är ju det. Och kör du lite lugnt imorgon. Ja. Så får du extra bonus på söndag sen. Och kanske ha lite mer kraft. Ja, just det. För då får du full bonus liksom på söndag. Inte om det är 60 poäng bara i bonus där. Det var 40 idag, tror jag. Okay. Det blir väldigt mycket poäng, bonuspoäng till teamet om man är fullföljare. Hur går det, Pettersson? Så kan du, så kör. Det är perfekt uppvärmning till Svepup. Ja, eller hur? Jag är helt död på måndag. Och då är det ju värsta backen också. Ja, vad är det? Klambers Gambit, va? Ja. Ja, för fan. Men har ni bildat lag, eller? Ja. Ja. Yes. Går det före där bak, Anders, allihopa? Ja, vi gick i mål precis. Ja, bra. Så jävla gott. Ja, jag missar ju. Jag gick tidigt, för jag blev ensam, så jag tryckte eller försökte köra själv. Jag satt som inte, men det var så ingen som gjorde det, så här plötsligt var 200 meter golf. Jag hade nog fixat det om jag hade fått 200 meter till. Vad menar Stefan nu också, sista? Ja, jag hoppar ur direkt. Ja, gör det. Familjen väntar med julpinka. Ja, okej. Jag hörs ju väntan. Hej. Ja, nu är det frimla, kan man väl säga. Det är fredagsmys efter fredagsmys. Är det inte så bra? Ja, jag tackar för mig. Vi hörs sen. Ja, gör vi. Ha det bra, allihopa. Hej. Hej då. Oj. Kilometer kvar. Va? Kom igen. Hur långt är du kvar? Eller är du mål?
Jag är mål. Hur är det mer jobbig backe kvar? Det är väl något korta. Och den där långa, men den håller på att passera kanske. Ja. Och så har du höger svänget sen. Det är väl bara något kortare tror jag. Det är väl 5 minuter sedan jag var där. Ja. Den där långa segmotorn, den har du väl gjort bort. Ja. Ja, nej, då är det bara något kortare. Det är ju så, det är ingen portal, utan det är ju sånt där tecknat snöre höll jag på att säga. Ja. Och reda på metrarna om du behöver sprint. Jag hör att du har gjort allt du kan, men det kan vi inte göra.